Jag är ett nummer. Jag är en del av statistiken. Med det menar jag att jag kan identifiera mig med de unga människor som varken arbetar eller studerar i Rågsved, i Tensta och i Rinkeby och som man varken vet vad de gör eller sysslar med. Jag kan identifiera mig med att arbetslösheten är högre i förorten och jag kan identifiera mig med att ohälsotalen är högre i förorten. Och jag kan identifiera mig med föräldrarnas situation. 2007, när jag kom tillbaka från en lång utlandsvistelse, var jag på pricken en del av statistiken. Jag var ung, jag var kvinna, jag var av afrikansk ursprung, jag var utbildad, jag var arbetslös, jag var fattig och jag var boendes i förorten. Men bakom varje siffra så finns det en berättelse. Och jag tänkte ta den siffran som är jag och göra den till människa. Jag kommer från Husby och jag är helt säker på, kan vi få en handuppräkning, hur många här känner till Husby? Jag visste det. Det är nämligen så att vi brukar skämta nu här i Husby att vi har fått vår 5 minutes of fame. Att vi äntligen har blivit kända. Det är inte så, det är bara ett skämt som vi har internt. Men det skämtet åsido. Jag växte upp i en tid när vi rullade glaskulor på gårdarna i Husby. När våra föräldrar ropade in oss på gårdarna efter att vi hade lekt burken. Några av er kanske känner till de här gamla lekarna som man brukade leka förr i tiden. Det var en tid som var väldigt varm. Det var en tid som var väldigt trygg. Och det var en väldigt fin tid att växa upp i. I högstadiet sa vår lärare Margareta till oss så här. Hon sa, ni kommer att få arbeta mycket hårdare för ni är invandrare. Och jag kommer ihåg hur vi tänkte så här. Aha, okej. Men tack för tipset då. För det är så livet är. Det är så livet är. Och det var en rad saker som präglade den tiden som jag växte upp i. Våra kompisar som bar slöja till exempel hade jättesvårt att få praoplats. Och sättet jag halkade in på juristbanan var genom att en vän till mig var mobbad i skolan. Och vi följde med på rättegång och blev så fascinerade av rättssystemet att vi följde med på flera rättegångar. Jag kommer fortfarande ihåg det. Det var urkundsförfalskning och det var snatteri och det var misshandel. Och vi var helt inne i det där. Så vi frågade ju åklagaren, hur kan vi göra för att bli en del av det här yrket? Och åklagaren sa en massa kloka saker till oss. Men sen sa han också, du ska veta att det här är en väldigt homogen bransch. Det här var på 90-talet. Och det kommer att vara väldigt svårt för er. Inte omöjligt, men väldigt svårt. Så många av de här sakerna präglade mig när jag återigen skulle bli en del av statistiken. Jag blev nämligen en av de 30 000 svenskar som flyttade från Sverige för att jag kände att jag inte hade möjlighet att utveckla min fulla potential. Så jag flyttade till England och när jag var i England så hamnade jag även i Frankrike genom min utbildning. Och året är 2005 och det är upploppen i Frankrike. Och när jag hade börjat resa så hade jag börjat komma hem till Husby och hem till Sverige och se väldigt mycket förändringar. Och jag hade börjat undra så här, okej, men kan inte alla se att det håller på att gå åt fel håll? Varför gör inte någon någonting? Varför arbetar man inte mer proaktivt? Och det som var lustigt var när jag var i Frankrike, det var att jag lärde känna en massa förortsmänniskor. Det verkar som att överallt i hela världen dit jag åker så lär jag känna en massa folk från förorten. Vi bara bondar, så att jag och de personerna från Frankrike, vi pratade väldigt mycket om orsakerna till upploppen i Frankrike. Och de berättade för mig hur svår deras situation är, de pratade lite om polisbrutalitet, jag vittnade en del saker själv. Men framförallt så sa de till mig så här, Madeleine, om du kan ha en framtid i England så tycker vi att du bör åka dit. För vi har det så pass svårt i Frankrike. Och jag hade inte då tanken på att bli en så aktiv person som jag är inom det här idag.
Men det väckte en stor stark of sense of urgency, för det jag såg i Frankrike, det var att Frankrike och Sverige är väldigt lika. Det här var 2005 och jag bara tänkte, när ska det hända i Sverige? Lite senare så kom det att ske en massa saker som kommer att påverka mig, både före och efter. Och det första som jag kom att tänka på som verkligen har präglat mig, det är vad min morfar sa till mig. Han sa till mig så här, Magdalena, för att han kallade mig Magdalena. Och han pratade med mig på engelska också. Han sa, Magdalena, never let anybody make you feel alienated. Och jag förstod inte ens vad alienated betydde. Jag förstod faktiskt inte ens vad alienation betydde på svenska. Men jag hörde honom när han försökte förklara för mig de här orden. Mindervärdig. Utanför. Och det följde med mig. När jag var i Spanien så fick jag perspektiv. Jag var i Spanien som volontär och jag skulle ju hålla en gospelgrupp med ungdomar. Igen i den spanska förorten då. Och då frågade jag så här, får jag låna ett piano? Och de tittar på mig. Först ger de mig en så här liten plastpiano. Jag bara okej, tack så mycket. Vad ska jag göra med det här? Och sen så tittar de på mig och säger så här, men Madeleine, pianon, det är ju för rika. Och jag börjar bli väldigt förvirrad då, för då har jag fattat att vi i Husby, vi är ansedda som fattiga. Men i vår skola hade vi 3 stycken pianon och de kallar oss för fattiga. Och jag började mer och mer få ett förhållningssätt att vad är det som gör, alltså hur förhåller vi oss till de resurserna vi har? Och vad är det som gör att vi tycker att vi har förmågan att arbeta för förändring eller inte? Men den största vändpunkten som kom för mig, det var faktiskt i Harlem i New York. Jag hade möjligheten att åka dit till New York ett litet tag. Och igen så ville jag hålla på med gospelmusik, så jag frågade, vart finns det bästa gospelstället? Och då säger de till mig så här, vi måste ta dig till Abyssinian Church. Jag bara okej. Okay. Vi kommer till Abyssinian Church, det är en jätteståtlig kyrka mitt i Harlem. Och jag börjar fråga, vem har byggt den här kyrkan? Vem har gjort så att det är så organiserat på så bra sätt? Och då visar de mig bilder på slavättlingar. Och jag känner så här i magen, jag får så här lite, det känns inte riktigt bra faktiskt. För att jag börjar tänka så här, har de där slavättlingarna byggt det här utan Almi, utan Vinnova, utan inkubatorer, utan, ja ni vet, liksom CSN och så vidare. Och så börjar jag känna så här, okej, jag vet vad jag har blivit själv. Jag har blivit en äkta gnällsmik. Jag har blivit en sån här person som konstaterar att ett problem finns, gnäller om problemet och lämnar problemet. Och jag tänkte, det här går inte för sig. Jag måste bli en del av lösningen. Jag måste bli en del av förändringen. Så det första jag gör när jag kommer tillbaka från New York 2009, det är att börja skriva på boken Generation Integration. Och jag är fortfarande en del av statistiken. Man vet inte riktigt vad gör hon, studerar hon, arbetar hon, vad gör hon, finns inte riktigt med i statistiken. Men jag sitter ju hemma där och tänker så här, okej, men vad kan jag göra nu då med så lite resurser som jag har? Jag har en dator och jag har internet och jag har mina tankar. Och med det kan jag skriva en bok. Så då skriver jag Generation Integration. Och i Generation Integration då kommer jag på att fasiken, alltså, vi måste ju samarbeta. Det är ju genom att gå ihop från olika förorter, från med olika åldrar, med personer från olika, med olika perspektiv, från olika geografiska lägen, från norr till söder. Det är så vi kommer att komma vidare i den här frågan. Så då tänker jag så här, okej, men vi börjar bilda A Million Minds. Tankesmedjan för människor från och för förorten. Och man kan summera A Million Minds på det här sättet, att vi vill föra fram människan bakom statistiken och få dem att blomma ut. Och då tänker jag främst på vår framtida generation. För jag tänker så här, vad ska jag säga till dem? Jag möter jättemånga ungdomar i mitt jobb. Vad ska jag säga till dem? Ska jag säga till dem, ja, det kommer bli svårare för er för att ni är från förorten.
Eller ska jag säga till dem att ni måste arbeta hårdare för att ni är invandrare? Med tanke på hur ojämlik skolan är idag och med tanke på hur ojämlik faktiskt på många sätt Sverige är idag. Men det tänker jag aldrig säga till dem. Utan det som jag säger till dem är att ni kan lyckas att uppnå era mål oavsett vart ni bor, vilken adress ni har, var ni kommer ifrån och vilka föräldrar ni har. För det är det jag tror på och det är det, den statistiken jag vill se i framtiden. Och det jag hoppas på det är att få se många av er vara med och vända statistiken tillsammans med mig. Tack så mycket. Mitt namn är Madeleine Opira. Tack. Det gör du bra. Har du fram bordet också?